Tycker du om gruppen Noise då? Ja, de är bra. Vad gör man annars här i Sunne och i omgivningen här om man inte går på Folkets hus? Ja, det finns nära på ingenting att göra här. Där borta går bussen till Gustavsberg. Gustavsberg är känt för två saker. Toaletter och rockgruppen Noise. Noise första omslag är fotograferat här i Gula gången som ligger på Slussen i Stockholm. Snabbt följde albumen Bedårande barn av sin tid och Dolce Vita det ljuva livet. Under några år på 80-talet så sålde Noise mer än 300 000 skivor och det rådde total hysteri. Det såg ut som det aldrig skulle ta slut. Men 1982 så spelade de sin sista konsert på Ritz i Stockholm. Ingen anade då att sagan om Noise skulle sluta i en tragedi. Men då ringde vi upp Nora Karlsson och hade tur. Vi frågade om Hasse var hemma och hans mamma sa att nej, han är i skolan. Och då visste vi att vi hade kommit rätt. Så då åkte vi ut och så gick vi och tittade på P.O.s hus och Robban och Hasse. Och sen visste vi inte var Freddy bodde. Men vi tänkte att det får vi reda på senare vid något annat tillfälle. Så när vi var på väg till bussen hem, då kommer Freddy gående mot oss. Och vi är helt galna. Till, vill du ha stekpotatis? Nej, pommes frites tack. Jag vill också beställa. Jag vill ha en oxfilé med bearnaisesås och pommes frites. Det ska vara välstekt så här oxfilé. Och så vill jag ha två cola. Nej, mjölk. Drick mjölk för fan. Ja, mjölk. En av skivorna kom. Och jag skulle plugga texterna för jag skulle kunna dem samma dag. Så att man började och hade texten framför sig och så började man och så blundade man och kunde man då var det liksom yes, då tar vi nästa rad och sen så, det vet jag, det var hysteriskt för texterna skulle man kunna på en gång, det fanns liksom inte. Vad brukar de handla om i allmänhet, dina texter? Ja, de handlar om saker som man ser som händer runt omkring en och om saker man läser om, hör om man upplever så här, om ungdomar. Vad då till exempel? Som handlar om dig själv, vad är det som du upplever som du återspeglar i dina sånger? Nästan ingenting handlar om mig själv, va? Men till exempel i Natt läst om vård, den handlar om sån här gäng som är ute och slåss på stan så här, någon kväll i veckan, ute och röjer. P.O. Thyrén, som några år efter Noise startade gruppen Easy Action och som skrev Dansa i neon till Lena Philipsson. Jag har hört ryktas att han har blivit livets ordare. Det visar sig att han bor i sina föräldrars gamla hus i Gustavsberg. Jag har ju gjort missarna och varit uppe i det här negativa popstjärnetänket. Men har ju kommit ifrån. Nu kan man genomskåda det liksom och haja att den verkliga världen ser inte ut så. Men det som var en jättestor vändpunkt för mig, det var ju dels när jag tog det steget och blev en kristen och gick bibelskola för att... Då liksom när man läser vad Jesus sa, så det är ett totalt annat tänk från hur jag tänkt och hur det oftast funkar i musikbranschen. Där går det väldigt mycket ut på att man ska stå i centrum och andra folk ska fixa grejer åt en och passa upp en och sådär, om man är stjärna. Men Jesus säger att den som ska vara den främste i mitt rike, det ska vara tjänare åt de andra. Och det var ju totalt revolutionerande för mig att det bästa det var liksom försöka hjälpa andra så mycket som möjligt och försöka göra bra saker för andra människor.
Så att där, det var där jag fick bitarna på plats. Vad är dina fritidsintressen då förutom noise och musiken? Jag åker skidor, utförsåkning åker för det mesta på vintern. Sen är det inget mer. Fotboll ibland kanske när man har tid. Man får ju ingen fritid nästan. Det är bara att spela hela tiden. Är ni mycket ute och reser? Ja. För mycket? Nej, nästan för lite. Robert Glasén var Noise första trummis. Han byttes ut mot Fredrik von Gerber i december 1980. Det sägs att han fick sluta i bandet för att hans pappa inte lät honom färga håret. Idag bor han i Huddinge och kör lastbil. Det var ju så här att jag varit ju, vad säger jag så här, jag varit förälskad i en tjej nere i Skåne när vi var nere och spelade i Skåne. Och ja, jag har varit väl så stormförälskad i henne så att jag valde ju att prioritera va. Så då vart det ju hon istället då. Men det ångrar jag idag om man säger så. Freddy var min absoluta favorit. Han var väldigt vältalig och artikulerade sig väldigt väl. Men ändå samtidigt uppkäftig. Han hade liksom otrolig koll på hur han uttryckte sig. Och såg väldigt cool ut. Alltid väldigt speciell utstyrsel. Men ni är lite märkligt klädda, lite punkigt klädda helt enkelt. Du har bit av ditt hår här färgat rött. Nej, det är min normala hårfärg alltså. Det är röda hår. Så det är så är det med det. I ett längre perspektiv så förstår man ju ändå att så här kan, det kommer ju inte vara så här för evigt. Då. Utan det kommer ju en vardag också. Ja, Hasse, det har gått några år. Det har runnit åtskilligt med vatten under broarna. Ja, det kan man säga. Jag har just passerat en karriär nu och ska börja med solokarriären. Varför slutade du i Noise då? Det gick ju bra för dig. Det var ju stora. Jag vet, men allting har sitt slut va? Hasse var bara 12 när han började spela med Noise. Turnébussen kom till och med och hämtade honom utanför skolan när de skulle ut på spelning. Men det sägs att drogerna inte kom in i bilden förrän flera år efter Noise-tiden. Men att både Hasse och Freddy hamnade i tungt heroinmissbruk kan knappast ses som en olycklig slump. 29 december förra året så avled Freddy Hansson 38 år gammal. Mindre än ett år senare så dog även Hasse Karlsson. Det framställs ju som att Hasse och Per Gessle till exempel. Att Per Gessle blev en firad låtskrivare. Hasse hamnade på plattan eller vad fasen det stod för någonting va. Och det som inte framkommer det är ju att när Hasse slutade med det där då var han 17 år. Medan Per Gessle, han är ju några år äldre än mig och jag är 4 år äldre än Hasse. Det är väldigt stor skillnad på hur man behärskar den situationen som de två fanns i med det kändiskapet. Då. Jag vill tacka grabbarna i Noise för 1000 roliga minnen. Hej Noise. Det var ett tag sedan. Jag fattar inte. Jag tror inte det var sant överhuvudtaget. Det var snarare så att man förväntade sig hellre att läsa hans bröllopsannons. När man hörde har talat om Freddys och Hasses död så kändes det verkligen som det var mina gamla vänner från uppväxten, från tonårssidan, som hade dött. Jag hoppas verkligen att de förstod hur stora de var. Så var det fredag igen, veckan hade tagit slut. Vi skulle ut och ha kul någon gång, måste man ju ut. Där i din mörker finns det som får mig att må bra. När du känns din fin, där känner jag att jag är jag.
i natten.